men det är, jag tycker det är konstigt någonstans att, att det är ju ingen som dansar längre överhuvudtaget. Har ni varit på Café Opera? Ja, det är bara sådana här. Har ni sett sådana här killar som har liksom jättesolaripumpade, såhär lite långt backslick, såhär lite kort, någon skjorta, såhär svintajta jeans. De har lite sån kvinnosvank liksom. Och går runt såhär, du vet, de är lite såhär match. Bara, tja, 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 läget, du vet. Så bara, de kan ju gå fram till en tjej och bara, tja stumpan, sätt dig på den här, ska jag berätta en saga för dig. Och det är såhär. Jag tycker bara. Och det funkar tydligen, eller jag vet inte, jag tycker det bara är. Och det är ingen så, det finns ju de här små korta tjejerna som hejar på guys för att de matchar i grönt, eller liksom det är sån här, de är bara så här väldigt ytliga tjejer, de kommer ju med sån här, de har ju sån, de bara hoppar fram och tillbaks och liksom försöker locka på oss män då någonstans att vi ska. Men det är ju ingen svensk överhuvudtaget som kan dansa, men de svenska dansar ju inte överhuvudtaget. Vi står ju liksom i något hörn med öl och försöker hitta någon slags bastack möjligtvis och bara. En, två, tre. Svarta däremot, de har ju det i blodet. De kan gå fram till vilken tjej som helst och bara tsch. Och dansa på, vet du. Vi svenskar, vi har ju inte en chans. När man är utomlands, folk kommer fram så här: would you like to dance? Bara, no, I'm from Sweden. Det är liksom helt.